Hej och välkommen till Erik Penser Bank. Jag heter Jonas Torino och är chef för kapitalförvaltningen. Ska gå igenom vår husvy och hur vi har positionerat oss. Från och med nästa vecka kommer vi också bara komma ut med lite kortfilmer kring mer exakt vilka aktier vi har köpt i Sverige och lite mer också i utlandet. Det kommer bli kortare filmer där vi går igenom vilka bolag har vi sålt och vilka har vi köpt i bankens portföljer. Och det är ju marknadsför vi gärna här nu, för det kan bli lite roligt komplement till de här lite mer långa, tyngre marknadsgrejerna. Och just nu så är det ju marknaden när jag springer i torsdag, det är dagen efter Fed. Och gårdagen, för jag satt och kollade live presskonferensen med Powell, så var det ju extremt intressant med det han sa först. Då han sa att inflationen nästa år kommer vara ner mot 2,8%. Man behöver inte se att inflationen kommer ner till 2 innan man börjar sänka. Man har lagt in en prognos om 70 baspunkter. Vissa ledamöter var på 100 baspunkter sänkning 2024. Man såg att inflationsförväntningen var well anchored. Man såg att lönestatistiken började liksom pika ur och rulla ner igen. Allt det där fick börsen att bli glädjefnatt helt enkelt. Och det gick extremt bra. Sen sin vana trogen så fick han en fråga mot slutet. Och det här har hänt ungefär 3-4 gånger nu. Jag tror att det är 3 gånger för exakt. Där han får en fråga precis på slutet av presskonferensen. Och han släpper garden lite grann och han säger att ja, men det är klart. Ränteuppgång kommer drabba husmarknaden först och främst. Det kommer göra ont i folks plånböcker som sitter överlånade och huspriserna kommer gå ner alltihopa. Och det sen satte tonen för börsen. Inte för räntorna, ska vi komma ihåg. För tioåriga räntan kommer ner lite grann och så vidare. Och tvååringen kommer ner efter kraftig uppgång från början. Det där blir lite intressant. Så när vi sitter här dagen efter så tar inte vi och gör några förändringar i dagsläget i portföljen. Jag kommer däremot visa vad vi gjort inför det här mötet då i termer av omallokeringar. Metodiken är densamma. Vår performance jämfört med den strategiska, så att säga, vikten med att ligga överviktad tycker vi fortfarande betalar sig. Och vi kommer tillbaka till resonemanget vi har haft nu i varenda film under en ganska lång period, att vi kan ju ha den här vyn på börsen givet att räntorna går lika dåligt. Hade det inte varit så var vi tvungna att använda det här på ett annat sätt. Men i och med att alternativkostnaden är i paritet, eller till och med dyrare, så tycker vi att det är lättare att hantera hedgar och valutarisker och få en bättre portföljavkastning med börsen. Och den här grafen visar precis det. Trots då att vi ligger med maxvikt i aktierna, så kan vi inte bara gå och takta våra konkurrerande, så att säga, blandfondskonkurrenter, utan vi går till och med bättre då än det. Vilket är lite unikt, men det är ett konstigt år på det sättet. Det är också så, som jag visar på den här bilden, att om vi tar en 60-40 eller 40-60 portfölj, så spelar det ingen roll. De går lika dåligt med tanke på att både aktier och räntor är ner. De är ner ungefär 18,5-19% nu. Det där kan vi jämföra med vår globala aktieportfölj som före kostnader de senaste 3 månaderna är upp ungefär 7%, som jag visar den högra delen här. Så vårt beslut att gå på risk igen i juni har ju betalat sig för oss. Sen köper inte vi, som ni vet, aktieindex, utan det som fungerat under den här förvaltningen är såklart vår exponering mot Indien. Cleantech, det är till och med så att halvledare har kommit tillbaka till grann där vi har investerat i halvledare. Vi har bra traction också i Japan, emerging markets, jordbruk, Latinamerika, och våra valuta overlay, så att säga, betalar sig också väldigt bra. Så att för oss har det varit vettigt att addera risk och ligga på det här igen i juni, och vi har fått betalt för det. Men vi pratar ju här inte om OMX30, det är ju inte en investering vi har på det sättet. Så vi kommer att göra kvar med den här övervikten och allokeringen tills vi helt enkelt tappar den fina intjäning vi har haft sen juni. Och det är den här botten, man ser ju också den botten på indexnivå. Sen har ju vi gått mycket bättre än index, men det är ju ett resultat tack vare då, framförallt ska jag säga då, cleantech och Indien, och också då att vi har valt att ligga med helt öppen valutarisk och vara emot kronan då. Och det är en tes vi fortfarande håller. Jag kommer tillbaka till det mer, för att nu ser det ännu värre ut än vad jag gjorde i Sverige tidigare. Jag kommer tillbaka och förklarar mer om det. Globala aktier håller index på gott avstånd. Det är inga större problem här, utan vi ligger ju med de här exponeringarna som fungerar bra, tycker vi. Vi är då per den 16 september, det här är nästan en vecka sedan. Så siffrorna ser bättre ut i dagsläget än vad vi gjorde för en vecka sedan. För den här veckan har vi faktiskt nästan bara uppdagar, vilket är kul. Ja, det är intressant också, för index har ju tufft den här veckan.
Men vi är ner och det är ingenting vi stoppar under stolen med, men det är ju mindre ner än index den bemärkelsen. Vi ligger kvar med de här exponeringarna till vänster som ni ser. Vi kan se exempelvis att water purifying, det är ju inte världens liksom mest explosiva strategi. Men den ger en bra avkastning, den taktar bättre än världen. Alla de här investeringarna till vänster taktar bättre än världsindex, vilket vi tycker är superkul. Ovanpå det får vi såklart hjälp av att de valutorna vi har lagt de här riskerna i, som är i dollar förutom någon i euro här, levererar också då fantastiskt bra. Så att det här är någonting som vi håller kvar vid då. Sen har vi det här med vad som driver börsen, och det här tycker jag är lite kul nu att visa, för att nu har vi haft Fed. Jag kommer strax visa vad vi tror att det här är peak hawkishness vi just nu upplever. Vi var på den bollen i tidigare i år och vi testade den bollen igen helt enkelt. För att när vi väl får rätt på den här då kommer det bära av i aktierna såklart. Vi har haft ett år då vi gått igenom en politisk risk i USA. Vi kastades in en geopolitisk risk med kriget. Sen slungades vi in i en inflationstrade. Och sen har det här då blivit en konsekvens att räntorna såklart tajtat till, så att financial conditions har då drivit börsen. Och det jag visar här på vänstra axeln, det är helt enkelt förklaringsvärdet både i termer av korrelation och också magnitud i rörelsen mellan financial conditions och börsen i det här fallet. Eller politisk risk och börsen, geopolitisk risk och börsen, eller kortsiktiga inflationsrisker och börsen. Men ni ser nu att marknaden har börjat släppa financial conditions här. Och det där är ganska intressant. För det där hänger ihop med att financial conditions förvärras inte längre i USA riktigt. Utan det är ganska stabilt och tajta ganska fint. Här gör ju faktiskt Fed en väldigt fin balansgång. Det som då har tagit över och driver mycket av förklaringen nu, det är den här höga grafen, vilket är då high frequency makro. Nu pratar vi daglig BNP-statistik, jag tänker, daglig makro, som ju driver hela börsutvecklingen. Och det där är ju superintressant, för då hamnar vi i en miljö som vi är väldigt bekväma med. Och det är ju gamla goda makrogrejerna, och därför hänger vi kvar vid börsen och det vi säger, för när vi tittar på makro så är vi ju fortfarande inte med på en recession under 2022 eller nästkommande 12 månader för den delen. Men jag kommer tillbaka och visa mer om det. Men det är lite intressant hur vi skiftar från financial conditions, som är ganska logiskt, för det är det vi hör om nu, att det är räntorna upp, ränteuppgång, gidjader, men då ska man komma ihåg att ja, men för börsen så spelar det roll, men inte lika stor roll som det gjorde bara över den 12 september, det är bara 10 dagar sedan. Sen har vi då tappat då från 0,9 till 0,55. Vi har tappat nästan halva förklaringsgraden mot börsen. Och då så kör vi makro istället. Så det är lite intressant. Vi tror ju då att vi tror fortfarande på Fed hawkishness, att vi hade det nu vid det här räntemötet, och att yieldarna ska börja pika någonstans. Och peakinflation. Peakinflation är det som vi kan tycka att, ja, men där kan vi nog börja härleda att vi faktiskt får rätt. Resten återstår att se, och Fed Hawkers nästa var det stora slaget igår. Jag kan tycka att vi fick med oss ganska mycket av Fed fram tills han började prata om husmarknaden, och sen får vi bara konstatera att det fick vi fel. Våra globala portföljer steg i värde igår, för vi får inte glömma att både Indien, Latinamerika, jordbruk, USA, halvledarkomponenter, cybersecurity, alla de steg igår i den där marknaden. Så det är inte så att vi påverkas jättenegativt av det där faktiskt. Vi tycker fortfarande att vi har risk reward på vår sida med mycket aktier, och vi står kvar vid att Q3-earnings kommer komma upp på uppsidan och överraska. Jag kommer visa exakt varför, för den datan börjar bli klarare och klarare. Det här med hard landing, soft landing, väldigt snabbt, det diskuteras mycket om det. Vi tycker att Fed har lagt en långsiktig prognos om att arbetslösheten kommer gå upp till 4,4% innan den kommer ner till deras långsiktiga prognos om 4%. Att man lägger den på 4,4 tror inte är en ren slump, för man vet att det är gränsen som man tidigare i somras kommunicerade som är skillnad mellan hard och soft landing. Så länge vi ligger under 4,5% så kan man då hävda enligt deras liksom Beveridge-kurvarbete att man får ner job openings, men man får inte en skenande arbetslöshet, och då kan man dämpa efterfrågan då. För efterfrågekomponenten, det är den som Fed vill stävja, och jag kommer tillbaks till hur olika det ser ut mot Sverige då. Så det här ser fortfarande ut att kunna funka. Geopolitisk risk är någonting vi kollar på hela tiden, såklart. Vi vet ju alla Rysslands senaste utspel. Syns ännu inte i marknaden riktigt. Det är inte riktigt. Jag tror att marknaden lyssnar på det här och ser med allvar, men det är ingenting som så att säga driver marknaden där bemärkelsen, men vi fortsätter kolla på det. Energikrisen kommer jag att orda mer om. Det där är lite grann som ni vet de senaste veckorna. Vi har inga pengar kvar i eurozonen. Vi har inte haft det på sen kriget började. Och vi hade banker ett kort tag. Men det här är ingenting nytt som hänt här, utan vi ser fortfarande att spotpriset på elektricitet verkar bli en tuff vinter.
Det där är ju mer intressant om man tänker på vilka effekter det får för en svensk konsument. Men jag kommer tillbaka till det lite grann. Naturgaslagarna är ju fyllda nu i det mål som man hade. Så det här blir ganska intressant att se. Det är nästan som man kan börja fundera på någon typ av rebound. Och jag kommer tillbaka till det senare när vi tittar på tysk konjunkturdata. Då. Vi får nämligen IFO nästa vecka. Ingenting har hänt egentligen med media och marknad. Media är fortfarande väldigt mycket mer nervös än marknaden, men det är inga nyheter där. Det tycker jag man kan ha med sig när man pratar och läser media. När vi tittar på politisk risk så har vi mellanårsvalet. Inga nyheter här egentligen heller. Vi tror på en ganska lugn mellanårsval. Vi räknar med, som många andra, att republikanerna tar representanthuset. Man kommer inte ta senaten, och det som är lite glädjande nu, beroende på hur man står, men vi tycker att det är glädjande när Biden blir mer populär än Trump, det är för att han får större chans att finna sin politik. Och nu senast så var ju reformpaketet för clean energy som vi kan tjäna på då, och det är därför clean tech inom growth går ju clean tech väldigt bra faktiskt. Så där har vi försökt hänga med på det tåget då. Så här är egentligen inga nyheter på det sättet. När det gäller inprisad inflation då, så står vi kvar vid det att den peaken var i mars. Jag tycker det finns ingenting här som egentligen ändrats. Det som är lite intressant det är att kreditkortsanvändandet vid bensinmacken i USA fortsätter att sjunka. Man rör sig fortfarande fallande bensinpriser. Tittar vi på andrahandsmarknaden på bilar i USA så steg ju andrahandsmarknadens prissättning av begagnade bilar då, helt enkelt med 45% i mars i år. Den ökningstakten nu year-on-year är 0,5%. Så vi har skalat bort ungefär 44%, lite mer än det, i prisuppgång på begagnade bilar. Och det här gäller att komma ihåg den här aritmetiken. Och då precis en intervju på Bloomberg innan jag kom in hit där återigen vi har deflationsoron. För Feds prognos är ju att inflationen kommer att komma till 2,8% redan nästa år. Vilket så föranleder att man kan bara sänka räntan efter det för att parera konjunkturen och så vidare. Vi ska komma ihåg att om inflationen taktar vidare som den taktar nu, då kommer vi få negativ inflation innan vi vet ordet av det. Det går väldigt fort på nedsidan på grund av baseffekterna, för allting handlar ju om ett delta någonstans. Och det där är kanske lite bökigt att ta till sig nu, för vi lyssnar och hör väldigt mycket om inflation. Men här gäller det att särskilja olika ekonomier. Jag kommer tillbaka till det. På vikten på att tänka igenom liksom, inflation i USA är inte samma sak som inflation i Sverige, såklart. När det gäller marknadens långsiktiga prognoser så ligger man ju kvar. Ganska tjurskalligt kan man säga, men också ganska intressant att man rör inte den långsiktiga inflationen. Fed i sin långsiktiga prognos, de är bara 5 år långa i arbetslöshet och inflation, steg inte heller igår. Vilket gör att de ger marknaden rätt. Man ser fortfarande att det här kommer gå över och man kommer bara parera med sänkningar. Det där ger ju för marknaden, så handlar ju bara om att försöka pricka in den här peak hawkishness för att veta liksom när får man bra traction. Vi har väl haft turen än så länge att få med oss junirörelsen med vad fortfarande var upp sen dess. Men nästa stora grej kommer såklart bli nästa KPI-siffra. Från och med 22 oktober i år så kommer baseffekten i inflationsberäkningarna bli negativa. Men då kommer liksom den här blöta filten komma på KPI-siffran, som kommer bli ganska intressant. Samtidigt så har vi ju att råvarumarknaden handlar ner det här. Fire inflationsvapar hänger ju med på nedsidan. Supply bottlenecks ramlar ur, som jag sagt tidigare. Vi är långt ner nu faktiskt, nivåerna som vi hade från 2017 till 2020. Det här är ju intressant. Det här får vissa personer då, Blankflower, Jeff Grundlach och annat, vara ute och prata om fallande inflation då. De är ju lite så att säga långt ute i vad heter det? Whiskers helt enkelt, om man tänker sig en normal kurvfördelning eller en bellkurva. Men det är lite intressant att notera att den typen av artiklar fanns ju inte bara för några månader sedan. Den här statistiken tog Powell upp igår, som fick börsen att få glädje för natt innan han trasslade in sig i de här huskommentarerna som ju sen vart så att säga headlines. Han kommenterade det att mycket lönestatistik ser ut att ha peakat. Vi kan ju bara hålla med om det. Tittar vi på pricingplanerna, plans från amerikanska bolag till löntagare, så är de på väg ner. Vi kan också se då att traditionell lönestatistik, det är ju en vansinnig massa som vi själva ser här, har också då peakat och börjat komma ner. Vi ser också att konsumenternas inflationsbild har kommit ner under 3%. Det här gick han ut igår och sa att långsiktiga inflationsförväntningarna är well anchored. Det här är 1 års inflationsförväntningarna som har gått från 8,5% till under 3% nu.
Och då är vi där. Därför är då gör prognosen att om ett år ska vara på 2,8. Men det är faktiskt nästan exakt där konsumenternas prognos är på ett års sikt. Och då ska vi då traska ner då från lite över 8% ner till under 3% inom 12 månader. Så det här kommer bli en ganska intressant resa. Jag tror, och givet då att räntan gett oss den förmånen att kunna lägga kvar med aktier, att det här kommer aktierna kunna ta till sig i takt med att vi kommer förbi piken av höjningarna. Och den ligger ju nu här i höst och jag tycker att den borde ligga här ganska exakt i dagsläget då. Kollar vi på break-even-kurvorna så tar de sig tydliga språk för inflationen ska till vägen också. Sen har den här bilden, och det kanske inte är den roligaste bilden man har sett i sitt liv, men det, då har man nog kommit till fel presentation för att veta ut sådana bilder. Men jag tycker det är intressant att fundera igenom att vi pratar mycket om USA och amerikansk börs. Men amerikansk inflation är inte samma sak som svensk inflation. Och ibland så får man känslan att vi bara pratar om hög inflation. Det ligger ungefär där 8-10%. Och så missar man det att, ja men vänta nu, en majoritet av amerikansk inflation är driven av efterfrågan i sidan ekonomin. I Sverige har vi mycket mindre efterfrågandriven inflation. Vi har mer en utbudsdriven inflation. Med andra ord, vi har ett krig i Europa, vi har matpriser och inflation på grund av höga energipriser. Vi har inte fått med oss konsumenten. Jag kommer strax visa hur detaljhandeln ser ut i Sverige. I USA är konsumtionen stark, skuldsättningen är låg, inkomsten god. Arbetsmarknaden är stark och man får då en efterfrågan och då kan man höja räntan och smacka på. Och skuldsättningen är som sagt extremt låg i USA. I Sverige har vi motsatta. Vi har en extremt låg konsumtion, vi har en extremt skuldsatt konsument. Vi har ingen direkt löneintäkt, framförallt inte i reala termer. Extrem skuldsättning och vi får då en utbudsdriven inflation. Det är faktiskt så att USAs inflation, om man då tittar på demandfaktorerna, så har de då 140% mer demanddriven inflation än Sverige. Det där ger ju att marknaden, tror jag och tycker jag också, vi kan se, tycker att en räntehöjning i USA, ja men det kan vi hantera. Det är i sin ordning i den bemärkelsen. I Sverige, när vi höjer med 100 baspunkter, det första som händer att kronan faller ihop. Den gör det, tror jag, på grund av att folk är samma slutsats som vi gör. Att det här kommer inte bli bra. Det är som att vi sparkar på en konsument som redan ligger ner med den här räntehöjningen. Det ger att tillväxttakten för en svensk inhemsk ekonomi, som inte kan dra nytta av valutan, då, kommer bli låg och hotad såklart. Och det där ser ju kapitalet på en gång och drar. Och det enklaste du kan göra i den här världen, det är gå kort kronor. Det är fortfarande den mer likvida benen i Sverige. Och därför tror jag då vi såg den här rörelsen till över 11 kronor. Det drevs ju inte av relativa räntespreadar, för de hängde ju med i USA. Så det här är lite grann en chimär, tycker jag, att jämföra amerikansk och svensk inflation. Men det är ganska kul att räkna på hur mycket som är efterfrågan och utbudsdriven då. När det gäller USA då, Peak Walkersnäs, så är vi kvar med den här vyn att vi visste ju hela tiden att de skulle sänka. Det här var för första höjningen. Och det här är då efter första höjningen då man såg att det kanske kan ligga kvar lite tufft. Men nu tror man på en högre peak men en snabbare nedgång. Det är inga nyheter egentligen. Det som var lite nyhet igår, det var att man släppte de långsiktiga prognoserna för arbetslöshet och också då för Fed Fund Futures och för policyräntan. Och den ligger där kring 2,5%. Och 2,5% känner vi igen, för det visade innan att den långsiktiga inflationen var inprisad till den här 5-year-kurvan och så vidare. Det är också där konsumenterna ligger. Så här har ju egentligen ingenting hänt, vilket i grund och botten är positivt för en ekonomi. Det som är lite mer stressande, det är om man då råkar ligga i de variablerna som Fed har tagit upp att man vill beakta. Med andra ord, afroamerikanska arbetslöshet, låginkomsttagare och de som har lägre utbildningar. Där kan vi se att Fed fan redan har höjt förbi det som den demografiska segmenten argumenterar för att räntan ska ligga någonstans. Det där har man gjort tidigare och då är det här man har lärt sig och sagt att det här ska vi inte göra igen utan alla båtar ska vara med nu när stimulanserna kommer in och ekonomin tar fart. Nu offrar man det här lite grann på grund av inflationen och det är lite grann det Powell säger också när han sa att det här kommer göra ont framförallt i de här segmenten. Det var väldigt tydligt med igår, just därför amerikaners arbetslöshet lyfts också fram som de som kommer förlora mest på det här. Och det man är ganska öppen med, det ser vi i statistiken händer redan nu. Det är såklart olyckligt, men man gör ju ändå det här för att liksom dämpa den här inflationen. Sen så tror jag som vanligt att man hellre pratar lite tufft för att inte behöva leverera fullt ut. När det gäller balansräkningar har ingenting nytt hänt, utan det ser fortfarande så att den här att man tajt och tar bort balansräkningar kan fortsätta utan några större problem egentligen.
Och där kommer också lägga ett lock på inflationen då såklart. Sen så tittar jag lite grann på det som är lite kul och det är att kolla på om Fed var bearish eller hawkish eller dovish menar jag. Och där kan man då använda natural language processing. Så fort de kommer ut med ett tal eller en skrift så kan man då slänga på den här matematiken som letar mönster i språkbruk. Och så kan vi då lägga det mot aktier. Så då får vi någonting som kallas för Fed Minutes Sentiment Score. Och det här tycker jag är lite kul. Det har jag bara lagt det mot börsen för att se att ja, det är kanske tidigt än, vad vet jag. Men det är inte så att det här rasar fortfarande utan det här kan ju presumtivt och eventuellt börja bilda en botten. Men alltså att Fed beaktar den här inbromsningen som sker. Och det är lite kul. Det kanske inte är världens bästa. Det är ingenting vi tar position på för på det sättet. Men det är kul liksom att check the box på den. Sen så har ni det här med det som jag är inne lite grann på, det som händer i Sverige nu när vi gör den här vansinniga räntehöjningen. Så vet du det att financial conditions kommer ju tajta extremt i Sverige. Det är tajt och extremt i Europa redan. USA fortsätter den här väldigt fina och kontrollerade balansgången. Det är till och med så att delar av financial conditions nu lättar upp. Vilket ju är positivt. Det här gör ju, tror jag, att börsen har börjat lite tröttna på det här. Men du får inte samma dragkraft mot financial conditions. Man tror sig nog inte att räntan kommer gå så här mycket längre. Och då letar man nästa paradigm. Och då hamnar man då på tillväxt. För det Fed var inne på lite grann igår också med husmarknaden. Och därför blir då den här dagen uppdaterade BNP-modellen så pass mycket mer viktiga. Men jag kommer tillbaka till dem. Jag stack in den här bilden bara för att påminna om att när Fed nu höjer så har man en skuldsättningsgrad bland hushållen och non-profit-bolagen helt enkelt som ligger på samma nivå som vi såg under sent 70- och 80-tal. Att jämföra med den skuldnivå man hade under finanskrisen. Det är en enorm justering som har skett här. Det kommer bland annat av att man har skickat ut extremt mycket kassa i termer av fiskal stimulans som ligger på bankkonton. Vi har pratat om det här tidigare, men jag tycker det är väl värt att komma ihåg det här. Att om vi tittar på den linjära trenden på bank deposits och vad som faktiskt ligger där så ligger ju flera triljoner dollar i kassa på bankkontorna som såklart hjälper amerikansk konsument. Debt service ratio är också då såklart väldigt låg för amerikansk konsument. Absolut inte samma bild i Sverige. Jag kommer tillbaka till debt service ratio. Men det är väl att komma ihåg det här att det blir en skillnad. Att vi får den här blockifieringen ännu mer accentuerad. Att USA kan köra det här racet. Latinamerika, Sydamerika hänger på. Brasilien, Latinamerika är starka börser nu igen. Vi ligger investerade där. Asien hänger på till och gör på sitt sätt. Och sen har vi ett problem då i mitten vilket blir Europa då. Vi ligger kvar i Kina. Vi tror att kinesisk tillväxt kommer komma upp igen. Det här är en BNP-indikator som är ruskigt enkelt. Den bygger på detaljhandeln och industriproduktionen. Och de har ju faktiskt kommit upp på sistone. Så vi tycker att det finns att det kanske har varit lite mer för bearish på Kina. Men vi sitter ju med en kinesisk investering som är faktiskt ner. Och vi hoppas ju på att den här fiskala stimulansen ska nu kicka in. Och det brukar göra ganska bra till deras partikongress i oktober. Skulle så inte bli fallet så får vi väl helt enkelt ta en stopploss här. Men vi ligger kvar med den tills dess. För det brukar rent säsongsmässigt vara en bra period för kinesiska aktier. Framförallt då när ekonomin och stimulanserna bägge tar fart. Vi ramlade ner under den här benchmarkbarriären i våra riskindikatorer den här veckan. För det här drivs ju inte på våran portfölj, utan drivs ju på index. När det skedde så omallokerade vi. Vi sålde av lite amerikansk tech och köpte biotech istället. Det är bara att titta på dansk börs eller biotech överhuvudtaget så är det en ganska stark sektor för att de jämför med världsindex. Vi köpte den i dollar och det har vi såklart fått en bra start de senaste dagarna med den dollarstyrkan vi haft då. Så jag har agerat på den här. Vi tycker fortfarande skönt att inte marknadsrisken är låg. Så vi har inga stora korrektioner mellan ränta och aktiemarknaden. Också intressant att vol-kurvan inte spikar iväg och visar någon typ av förändring från någon ny så att säga, sell-off på det sättet. Utan ligger under den här benchmark-barriären än så länge, vilket är bra att se. Vi tycker också att det är väldigt konstruktivt att den här indikatorn som visar så tydligt i slutet av juni att det var köpläge på börsen. Att den hänger kvar och visar uppsideläge på börsen. Så vi hoppas att den här botten håller. För våra portföljer, det här är på indexnivå, ska vi komma då på S&P 500. Men på våra portföljer ligger vi betydligt bättre till en index. Så att för oss kommer det nog troligtvis hålla än så länge. Det ser ut att göra det i alla fall. Och vi mäter ju här motpartsrisker, dollarlikviditet och vol-kurvor. Med andra ord,
Libor US-spreaden, valutabasisen, förlåt, cross-currency-basisen, alfa-komponentet och volkurvan. Så jag slänger håll den här sommaren, och det som också är kul då, när vi gör vår egen smart money index, alltså vi mäter hur mycket aktier som köps och säljs de första timmarna på handelsdagen och jämför det mot de sista timmarna på handelsdagen, med den teorin att fondflödena från retail kommer de första timmarna och institutionerna kommer in och handla på slutet av dagen. Då ser vi fortfarande ett köpintresse, så att smart money index stiger och stödjer det här, vilket är positivt. Det som då inte hänger med som vanligt är konsumenterna. Konsumenterna får fortfarande höra alldeles bedrägliga nyheter om ekonomin och alltihopa. Och är ganska nedtryckta i skorna. Det där ger ju då att institutionella placerares sentiment som stack iväg tidigt under 2020 eller 18-19, de två nedgångarna, nu också har dragit ifrån från konsumenter. Rätt eller fel, vi kan bara konstatera att den här gången valde vi likväl som de tidigare gångerna på att hänga med institutionerna och köra den här botten i juni. Och sen dess så har vi då valt att inte lägga på skydd. Och det som skiljer oss, nu ska vi vara försiktiga med att säga att vi inte lägger på skydd. Vi har ju köpt det i väldigt öppen valutarisk, så vi har ju ett skydd med på det sättet. Men det som särskiljer oss här från många andra då att vi har kört ganska spetsiga strategier också, som jordbruk i USA och så vidare. Optionsmarknaden visar också en uppsida, vilket är positivt. När man kollar också på optioner så kan vi titta på som på föregående bild, bara skillnad mellan optionsstorlekar, marknadsstorleken på den här puts och calls. Här kollar vi mer på en kvot. Den här botten ser ut att hålla. För skojs skull så har vi replikerat Goldman Sachs bear market indikator för att visa det som de ser. Med andra ord, det här ser ni själva att den brukar fånga börsutvecklingen ganska väl. Och nu är man då inne i att det finns då en, så att säga en negativ sannolikhet, om man nu kan ha det, för bear market helt enkelt. Vilket ju är en ganska bra signal. Det är ju faktiskt, om vi bortser från vad vi har sett och sen pandemins rebound, den bästa som vi har haft sedan 83 eller 84. Då. Vi får se om den håller. Den här grafen bygger på P/E-talet, räntekurvan, KPI, arbetslösheten och ISM. Och man kan tycka att allt det här ser så otroligt negativt. Då får man komma ihåg det att det här ska man nog vara försiktig på hur man läser. Arbetslösheten är absolut inte negativ, inte ISM heller. KPI som ni vet har ju börjat tappa momentumet. Räntekurvan, ja den inverterar, men mängden av kurvor som inverterar är inte ett hot än. Och P/E-talet har ju kommit ner, så att det blir nästan stimulativt. Så att, det är lite intressant. Kollar på köpintressen då, så tycker jag det är kul att ta in den här igen. Den här tittar vi ganska mycket på. Vi tittar på den här hela tiden. Men jag har inte visat den på ett tag. Det är när Hoibel liquidity ratio. Ni har ekvationen där uppe till höger och räknar. Och vad jag tycker är intressant, även för jag vill visa den, det är att vi har det här köpintresset som börjar komma i marknaden. Vi ser att för varje botten så får vi lägre och lägre bottnar, så att säga, i termer av flöden och köpintresse. Och nu har vi till och med köpintresse på uppsidan ovanför börsen. Och det här tycker jag är ganska konstruktivt. Man kan fritolka det här som att delar av marknaden, då, troligtvis institutioner, nyttjar varje nedgång på börsen för att köpa mer. Och jag tror att man gör det för att man börjar se ljus i tunneln. Vi har ju höjt Fed nu till att man är faktiskt på neutral ränta. Vi kommer höja upp till lite mer, alltså en contractionary ränta. Men man kommer också sänka. Och inflationen då ska ju i praktiken vara slagen, för det är det vi ser nu i prognoserna. Growth-indikatorn, fortfarande growth, inga konstigheter det här. Ingenting nytt för oss. Och aktier, och det vet ni ju, det har vi pratat om ganska länge, att vi får inte glömma att aktier har ju prisat in en recession redan. Så vi ska ner till låga 40 på ISM. Så det här snacket om att vad Powell gjorde som fick börsen att snurra till igår var ju det att han började prata om att det kommer troligtvis eventuellt bli en recession i någon form. Han varnade för att det kommer göra ont. Han kunde inte definiera det sig att outright att det skulle bli en recession. Man har lagt en ganska låg BNP-tillväxt för i år. Men det intressanta här är ju att vi har ju redan prisat det. Så frågan är ju att det då händer, säg att det skulle hända någon gång under 2023, vilket i vår tes att det är slutet av 2023 som egentligen är farozonen. Då kommer vi in i det året med att det har vi redan prisat. Så frågan är då om vi upplever då ett 94-96 scenario. Vi prisar in en nedgång, ingenting händer, och sen så kommer nedgången i ekonomin och då drar börsen iväg. Väldigt kontraintuitivt, men också helt logiskt om man skyfflar leads and lags med de här två tidsserierna.
Då är det ganska spännande om vi kommer in i den miljön nu igen. Det är väldigt svårt i alla fall om man tittar på det här att bli mer negativ tycker jag. EPS:en är ju sitt och snurrar runt, och då kommer vi in på den här ganska roliga datan tycker jag, att earnings estimate revisions har ju studsat lite granna, ska vi komma ihåg. Så när vi ser de här studsarna, det innebär att andra derivatet vänder. Med andra ord, vi reviderar inte ner vinstprognoserna längre i den utsträckningen vi har reviderat ner dem. Och det här vet att det finns lite snack i marknaden om att nu ska man revidera ner vinsterna. Och då brukar jag fundera på att men det är det vi har gjort. Vi har gjort det sedan 2021. Ska vi ta ny fart på nedsidan nu? Det blir så tittar vi på det. Men det ser ju mer ut som att vi har kört det racet. Vi har fått lite normal traction på börsen om man nu vill tolka det så. Och snarare är den här studsen intressant att fånga. Och kommer den vara varaktig då? Ja, då är vi inne på att gå till bolagen och titta vad säger då egentligen bolagen om sin vinst- och försäljningsförmåga. Och så jämför det med konsensusestimaten för samma bolag. Och då får vi en liten indikator här som är volatil, men jag gillar det. För då kan vi vara lite på tårna här på att se studsar och upp- och nedgångar. Det här är då nedgången som vi såg då precis på förra bilden i termer av earnings estimate revisions. Och ni ser själva vad bolagen kontra som är inlagt i konsensusprognoserna säger. Men då vi ska få en uppgång eller så att säga en minskad negativ earnings revision. Så det ska till och med bli positiv. Alltså vi börjar revidera upp vinsterna då inom 6 månader. Vilket är ganska spännande för det här är ju inte direkt konsensusbilden men det är ju bara data. Vi tycker det här är så pass spännande så att givet då att vi får en gratisoption på börsen med tanke på vad som hänt på räntesidan så tycker vi ändå att det är mer konstruktivt att hålla kvar vid börsen. Framförallt som vi hyfsat enkelt kan slå världsindex med då rätt exponeringar och valutor. Men det här är ganska spännande för att om man tittar på rent storleksmässigt så är det ju sällan, det här är historik som bara går tillbaka sedan 20 år, 21 år, ganska sällan bolagen är så här pass positiva relativt analytikerna. Och då bör vi få ytterligare ett kvartal av positiva earnings surprises, vilket ju alltid är konstruktivt. Det är ju lättare för börsen att gå upp då än om det motsatta är sant. Så den här fiskkroken, givet vad bolagen säger, tror vi kommer hålla. Och det är till och med så nu när ekonomiska surprise-index och så vidare har börjat bottna ur och stiga så vet vi också att konjunkturen ligger bakom det här till viss mån. Sätter vi ihop det här med earnings revisions, price target revisions och economic surprises då får den här indikatorn och så här borde då innevarande fjärde kvartalet 2022 gå i termer av kriv på uppsidan av börsen. Den här kan få traction, den kan jag också missa. Ibland är den extremt så att säga, positiv, men det är tillräckligt lukrativt hela tänket. Och här ser ni datan uppbenat var och en för sig för att ligga kvar med börsen helt enkelt. Och återigen, det är väldigt lätt att säga det och faktiskt också att göra det givet vad som händer på räntesidan. Då. Men det här är USA. Kom ihåg att relationen mot Europa är helt bruten. Det finns ju ingen förklaringsgrad kvar med en amerikansk och europeisk börs. Amerikansk nowcast-modell klättrar ju också konstant mycket bättre än europeisk börs. Så är man oroad för recession i USA, ja, då kanske man till och med ska lägga in ett kort ben i Europa. Det är ju någonting som vi såklart tittar på och funderar på att göra i den globala aktieportföljen då. För att ytterligare isolera och försöka nyttja den här blockifieringen. Recessionsrisken för USA ligger då på, som ni ser på vänstra axeln här, fortfarande kring 25%. Inga nyheter där. Kurvaturerna flackar och inverterar. Det börjar nu bli lite över 60% av amerikanska räntemarknaden som uppvisar inverterade räntekurvor. Det här är en statistik som vi tycker är kul, men det är ingenting vi tar position på givet leads and lags här mellan kurvaturer och konjunkturer, så den är ju ganska stor. Ska vi försöka definiera det här, precis som förra veckan, då hamnar vi att slutet 2023-2024 är nog en riktig utmaning. Men kom då ihåg att om Fed får rätt, vilket är ett jättestort om, de får nästan aldrig rätt, men om de får lite rätt, då kommer inflationen vara under 3%. Arbetslösheten kommer vara lite över 4% och man kommer att titta på nästa ränteförändring så kommer vara en sänkning med en hel procentenhet in i 2024. Så det här är ju en ny bild som vi tror kommer förändras också när vi kommer fram dit. Tittar på Feds egna modell för recessionsrisk nästa 12 månader baserat på kreditspreadar så ligger den fortfarande på 22%. Så den är ju faktiskt väldigt låg, vill jag påminna om.
Det här är ju modeller, jag lärar gällande med den här modellen, eller förlåt, indikatorerna, för jag tycker att det är kul att lämna alla modeller och kolla på hård data. Så här har vi timmepriset mot ISM, här har vi hur mycket som lastas på amerikanska i järnvägsar, alltså i järnvägsvagnarna mot ISM. Här har jag kollat på hur många fulla och tomma container som skeppas iväg från amerikanska sjöhamnar. Här nere kollar jag på elektricitetanvändandet, stål- och cementanvändandet i Kina. Här är bara hur många dagliga ankar man ligger då i Los Angeles. Och här nere har ni global handel i termer av skeppade volymer mellan USA och Kina. Det jag tycker är kul med den här typen av hård data är att den bekräftar den globala handelsbilden som vi ser. Det tuffar på bra med 5%. Och det här innebär att världsekonomin fortfarande rullar på helt okej. Okay. Jag kommer tillbaka och visa mer det i global handel. Men det jag kommer nog komma ihåg när man då tänker på, kanske ur ett svenskt perspektiv, hur det ser ut med detaljhandeln här i Sverige som är en helt annan femma. Men jag kommer tillbaka till det alldeles strax. Dagligen uppdaterade BNP-modeller ligger kvar över nollan, vilket är positivt. Goldmans modell ligger kvar över nollan. Aggregerar vi ihop de här dagligen uppdaterade BNP-modellerna till en aggregerad BNP-modell, då ser vi själva då att den ligger då rent statistiskt på en ganska stark nivå. Så det här följer varje dag för att se om vi eventuellt får en spricka i marmorbrickan. Då vi måste börja bli lite försiktiga på ett annat sätt än vad vi behöver vara för tillfället. Då. För återigen, det är väl värt att nämna, de senaste 3 månader är vi upp i portföljerna och kommer då försöka skydda det såklart. Lite intressant när vi tittar på BNP-modeller att USA tar fart på uppsidan nu, eller fart, jag ska vara försiktig vad man säger, men vi ligger nu mer på samma nivå som vi låg i åren före pandemin, vilket är positivt. Vi tycker nog att Fed har lagt sig på en lite låg prognos för i år. Svensk ekonomi tuffar på, bra ser ut här, men då ska vi komma ihåg att det här är tillverkningsindustrin som driver den här KPI-siffran och handeln, det är inte konsumenterna då. Kollar vi på SAM-rule och det här har vi pratat om flera gånger, så har vi då en extremt låg recessionsrisk och vi ser ingen krökning i business conference heller, vilket är positivt för USA. Vår egen high frequency modell visar också fortfarande ett momentum. Och tittar vi på de indikatorerna som USA använder för att redovisa recessioner, så stiger de fortfarande värde. Så att vi tror fortfarande inte att vi kommer få en recession inom innevarande år såklart. Tittar vi då på nästa vecka, och här blir det intressant med tanke på Sverige och Tyskland och så vidare. Det här är surprise-index för USA ju, som vi bottnade i juni, som vi pratade om förra veckan. Det här är ju varför makro har blivit det som har drivit börsen. Det är ju fortfarande upp sedan juni, det är väl värt att komma ihåg. Det här är recessionsrisken i USA som då ligger inverterad här, så att det här är ganska intressant då att den kommer falla i termer med makrot då. Så det här är någonting som är superintressant för tillfället. Tittar vi på USA så kommer vi få Conference Boards Consumer Conference, den ligger här uppe. Ni ser att det är en nivå på amerikansk Consumer Conference som inte ligger på de högsta nivåerna då, från 2017-2018 och så vidare, de här Goldilocks-åren, men ligger på en nivå som är extremt hög fortfarande. Den här kan vi kontrastera med University of Michigans mätning, jättegap mellan de här två. Skälet till det gapet är att man ställer olika frågor, University of Michigan ställer mycket mer KPI-frågor, då får man ett lägre resultat. Sen har ni en liten gul linje här, eller beige linje. Det är svenskt Consumer Conference som är då det lägsta som vi har sett i den här datan. Jag kommer tillbaka till vad det här innebär för konsumtionen. Men blir man lite orolig för USA, vilket jag inte tycker man bör bli ur ett conference board perspektiv, då bör man vara extremt orolig för Sverige. Här kör vi nu ganska aktiv stockpicking. Vi har ingen indexinvestering på det sättet. Och vi väljer med fördel bolag som kan visa att man antingen förvärvar. Och tittar vi då på data som kommer nu i veckan, så har vi amerikansk orderingång och conference board som jag tycker är lite intressantare än de andra i USA. Vi kommer också få BNP-reviderade siffror och sista då Q2-printen och IFO USA, och framförallt svensk data som jag tror kommer bli intressant. För USAs vidkommande så går vi in i den här veckan med att surprise index för amerikansk makro har ju stigit och är nu positivt för första gången sedan i maj. Och den bottnade den här juni, kommer ihåg då börsen bottnade, men marknaden handlar väldigt mycket på makrot. Man är upp fortfarande från junibottnaren så att säga. Inverterat här i den mer sträckade linjen så är amerikansk recessionsrisk, så att det här både är gott här och nu. Och så får vi egentligen ta framtiden när den kommer. Men intressant här nu,
tycker jag det konstaterar på saker är att vi får conference boards, consumer conference i USA. Den är hög, mycket högre än University of Michigan. Det beror på att man ställer olika frågor, inte svårare än så. University of Michigan ställer mer om inflation. Under den här nivån har ni svensk consumer conference, och Sverige är ett annat kapitel, men vi kommer tillbaka till det. Åren gång i USA borde börja komma ner ganska kraftigt, men det borde ligga i förväntan redan med tanke på vad jag ändå ser i termer av BNP-tillväxten jämfört med förra året, för det är års siffror trots allt. Så där är det om consumer conference. Svensk consumer conference kommer komma in också. Det vore väl extremt tråkigt om den inte steg. Nu kommer det troligtvis falla på grund av den politiken vi har att införa. Men vi är ju redan i problem i termer av konsumtionen i Sverige. Vi får också IFO. IFO är intressant, för Tyskland är in i den här downsizing-cykeln. Kommer man då in i recession? Ja, enligt ekonomerna så är det 78% sannolikhet för det. Ni har den tidsserien här. Jag ställer mig lite mer skeptisk till det där, för att det vore ganska intressant om europeisk börs som är så nedtryckt, att om vi inte får recessionen och man börjar helt enkelt känna att ja, men det är ju hyfsat bra rabatt på europeiska aktier just nu, eller rabatt är ju en situationstecken då. Och där tycker jag man kan se lite grann att vi brukar se tysk data som faller till kraftigt på nedsidan och så ökar sannolikheten för recession och vi går in i recession under nästa kommande kvartal. Det har vi inte sett nu, så det här tycker jag är extremt intressant att fortsätta titta på, för som det ser ut nu så kommer vi inte få en recession det här året. Samtidigt så vet ni att CTW har kommit ner kraftigt, men det, då ska man komma ihåg, det där är ju finansmarknadsaktörer som fyller i den här enkäten. Kollar vi på hård data, exempelvis hur går truck tool mileage index exempelvis i Tyskland, så ser vi faktiskt att man kommer upp över nollan igen mot slutet av året här. Så att man har ju faktiskt en expansiv, alltså man kör mer med lastbil helt enkelt, med varor. Så det är ingen position vi har nu, men det är lite intressant att fundera på. Det här är skälet till att, som jag sa tidigare då, en strategi skulle kunna vara kortare europeisk börs. Det här är skälet till att vi inte har lagt en kort position på det här, för att vi är rädda att det kommer liksom bara dra kostnader jämfört med att ha lite is i magen och se liksom när det är läge att köpa i Europa igen om det blir det. För att det är lite intressant att vi är så otroligt övertygade om att det kommer komma en recession, och den kanske kommer. Det spelar ingen större roll för oss, för vi har inga exponeringar här. Vi känner dessutom på att valutan går dåligt i termer av att kronan kommer få en släng. Så det är nästan mer intressant att titta på andra sidan myntet då. Vad händer om det inte får en recession? Sen har ni då Sverige. Ni vet att svensk börs handlar med amerikansk konjunktur, så att det här är ju väldigt Sverige, vad ska jag säga, kronspecifikt nästan, eller småbolag kan vi tänka sig i den termen. Real estate fortsätter ju ner, inga konstigheter. Nordeas boprisindikator borde vakna upp här nu, och de kommer troligtvis revidera den för att se ut och ligga mer i linje med resten av landet, med då en kraftig nedsida. Det är inga nyheter. Vi vet också att reallönetillväxten i Sverige är den sämsta vi någonsin har sett. Ni vet också att detaljhandeln i Sverige just nu utvecklas i paritet med det vi såg de sämsta månaderna efter finanskraschen och innan dess 90-talskrisen. Och det är faktiskt då första gången sedan kronan så att säga släpptes fri i början av 90-talet som vi har en riksbank som istället för att höja räntan när det går riktigt bra i konjunkturen, som man gjorde då slutet av 90-talet eller 2003, 2004, 2005 och så vidare, när kraftig konsumtion, man höjer räntan. Vi får en studs igen inför Greklandskrisen, men här 2009, 2010, man höjer räntan. Så väljer man nu att höja räntan när konsumtionen redan är på katastrofala nivåer. Mot en bakgrund av att vi har också en debt service ratio som är rekordhög i Sverige. Kontentan här blir ganska solklar för oss och marknaden. Du måste ligga kort kronor. Det här kommer inte sluta bra. Det kommer inte bli något kapitalflöden som går in i svensk ekonomi på den här politiken. Och som jag visade tidigare, det är inte så att vi har en kraftig efterfrågande ledd inflationsuppgång, utan den är ju driven av en utbudschock. Det man skulle kunna äventyra sig med, det är ju att se att man gör det som man gjort i USA och Kina. Att man ser att okej, inflationen är hög, måste komma ut med fiskala paket för att se det här. Och överbrygga eller stäva inflationen. Precis det som Biden har gjort, det som Kina har gjort och så vidare. Medan det europeiska receptet är inte att gå ut och försöka göra någonting åt den sidan av ekonomin. Att helt enkelt stävja prisuppgången eller hjälpa till. Utan man då väljer först och främst att dra i med räntan. Sen eventuellt att man kommer komma dit, men det är precis samma senfärdighet som vi såg under pandemikrisen. Exakt samma sak utspelas då, att
Asien och USA var snabba ut med paket. Europa kom då ungefär 12 månader efter med sina paket som då var mycket mindre och simsalabim. Europeisk börs har inte kunnat hävda sig mot amerikansk på flera år. Det är lite samma skräck jag ser det här lite grann, att nu gör vi om samma misstag här igen. Men vårt jobb då, det är bara att försöka hitta möjligheter i den här miljön, och det enklaste vi kan göra det är att se till att inte köpa någonting i kronor i termer av utländska innehav, utan att upp det med olika valutaexponeringar då. Och det som är uppdaterat, eller förlåt, inte uppdaterat, men jag vill påminna om att den systematiska stressen ligger kvar i Sverige. Så att vi ligger då med den högsta systematiska stressen. Vi får tillbaka till Greklandskrisen nu. Vi alltså ligger nu över nivåerna vi såg under Italienkrisen här 18 och 20 och Grekland innan dess 2015. Vi har bara den stora Greklandskrisen nu att ta ut. Och Sverige driver det här på grund av total avsaknad av likviditet som jag pratade om tidigare. Och tittar på Europa då, så ligger vi då fortfarande med extremt hög systematisk stress jämfört med USA och Kina. Det är ju ingen rolig sak det där, men det som är så intressant i det här, det är då att ta ett steg tillbaka och komma ihåg att global handel i årstakt växer inte med 5% men över 4% i årstakt, vilket ju är en god tillväxt om man tittar på det som har hänt efter 2010-historiken här. Det är till och med så att tittar på trafiken som går genom Röda havet, så, vilket ju är en ganska kul indikator, precis som Sydkorea, för global handel, så ser det till och med ut att ticka upp här nu under hösten, global handel. Den drivs ju så, som visar den tidigare hårdatagrafen, mycket av kinesisk och amerikansk efterfrågan såklart. I den här miljön så får då den här andra utvecklingen som vi då ser exempelvis i Sverige. Vilket ju är väldigt viktigt då när man gör sina aktieval. Att försöka nyttja det här och de här globala trenderna. Men också inte glömma det att när vi får en viss typ av stryk av räntehöjningar i Sverige, så är det mot bakgrund av att vi är extremt mycket räntekänsligare och har större skulder än jänkarna har. Vi har dessutom en konsumtion som redan har kollapsat. Det har ni inte alls gjort i USA. Vi har en consumer conference som är extremt mycket lägre och så vidare. Så det här gäller ju nog, tror jag, att särskilja inflation och så vidare. Så global handel, precis som globala kreditimpulsindikatorer, är ju positiva. Ni kommer ihåg hur europeiska såg ut, som bara föll längre och längre ner i termer av financial conditions. Det är ju bara att konstatera det att flera länder skjuter till stimulanser här nu. Indien är ett av dem, Indies börs är fantastiskt stark som ni vet. Kina är en annan där vi hoppas på att få bra resultat. Den här behöver inte gå igenom, men det är ju den här tesen om att USA eventuellt kommer igång med share buybacks här nu när man har ett kvartal på sig innan nya skattelagstiftningen kommer in. Men jag avbryter där, för jag pratar på alldeles för länge som vanligt, höll jag på att säga, men vi finns ju här om en vecka igen. Vi finns en kortare engelsk version av det här, och kortfilmerna kommer börja nästa vecka då vi går in på enskilda aktieinnehav som vi har valt att köpa och också vilka vi har valt att sälja. Men det är någonting man ska ta med sig från det här är att vi tror att vi är inne i peak Hawkinsness just nu. Vi försöker rida ut det och hantera därefter. Tack vare valutatrenderna som vi har kunnat fånga och räntetrenderna så kan vi vara kvar med aktier. Vi gör också ett slag för att man inte kan resonera, tycker vi, i termer av att ja, men inflationen är hög i USA, den är hög i Sverige, därför kan vi höja i båda länderna, utan vi tycker att ett av de här länderna kommer komma undan det här betydligt enklare, USA, och ett annat så har vi betydligt tuffare då, vilket ju är i Sverige. Vi kommer skriva mer om det här i veckobrevet imorgon då, i vilken miljö vi egentligen väljer att höja räntan. Istället då för att göra det som USA och andra länder också har gjort i termer av fiskal politik, som ju precis som efter pandemin då lyser med sin frånvaro här för tillfället. Vilket ju bara är en realitet som vi får förhålla oss till, men det är en ganska enkel realitet i att inte ha en krona i eurozonen. Lite grann i Norden, men det är ju tack vare finsk och dansk börs som vi håller kvar vid den. Vi har ett aggregerat vy och sen kör vi då stockpicking såklart på Stockholmsbörsen. Men jag avbryter där och tackar så mycket för er tid, och så återkommer jag om en vecka.